Då så ska vi se om vi kan bänka oss. Välkomna och sätter på plats så ska vi strax starta. Välkomna då till det här seminariet som handlar om hur det kan bli när man lite grann bygger ihop städer. Rubriken är ju välkommen till Uppholm. Vad händer när vi bygger ihop städer? Men allra först så ska jag säga att det här livestreamas. Så den som inte vill vara med i bild så finns det en frizon här på min högra sida. Och man kommer möjligen att se nackarna på det som sitter längst fram. Men bara så ni vet det, så att då hinner ni omplacera er om man inte riktigt vill vara med i bild. Men det verkar som det är klart, så tycker jag att då kör vi igång. Välkomna hit som sagt. Vad är det som händer när man kopplar ihop städer och i denna urbaniseringens tidevarv? Och det ska handla då bland annat om Uppsala och Stockholm, men också vad som finns däremellan kanske. Mitt namn är Mats Eriksson och jag har fått förmånen att moderera det här. Och jag arbetar bara sedan 3 månader tillbaka för Reformklubben i Stockholm. Men jag har varit mångårig styrelseordförande i Region Halland tidigare. Och då har vi också jobbat med den här typen av frågor då. Men nog om mig, nu ska vi presentera vår panel. Och vi kan väl börja med att Marlene berättar själv vem du är. Jag heter Marlene Burvik och jag är ordförande i kommunstyrelsen i Uppsala. Och sen har vi Göran Enander, landshövding i Uppsala län. Och dubbelslag på Göran. Ja, det är Göran Cash här som jobbar lite grann på tekniskt, lite grann i Kiruna och lite grann på Utopia Arkitekter. Så jag är allätare. Och Åsa. Och jag heter Åsa Kallstenius och driver ett arkitektkontor som heter Kodarkitekter och jobbar framförallt mellan Stockholm och Uppsala. Har jag väldigt många projekt och allt däremellan. Och jag tänkte starta med lite grann med Marlene, just om Uppsala kommun och ja, vad ni har för mål och mening med tillväxten och så vidare. Och sen låta Göran prata om länet lite grann också. Men vi börjar med Marlene. Ja, framförallt så vill jag ju börja med att säga det att vi har en stor enighet i Uppsala. Vi har haft nu en byggfrukost och lyssnat en del på ni som var här och lyssnade innan. Men det finns en stor enighet om att vi ska bygga, vi ska växa i Uppsala kommun. Och vi har satt upp väldigt tydliga politiska mål med väldigt stor enighet kring det. Att också då bygga 3000 bostäder per år, det är väldigt mycket. Och där vi har verkligen fått igång våran byggtakt och är en av de kommuner som bygger allra mest. Men det som jag också tycker är väldigt viktigt, det är ju allt också då, inte bara antalet bostäder utan också värdena kring vad är det vi bygger, att vi ska bygga ett samhälle. Och lite grann så tycker jag ändå att man kan se det i det som har hänt nu de här senaste veckorna med det faktiskt prisregn som har kommit över Uppsala kommun. Med bästa cykelstad, bästa klimatstad, årets folkhälsokommun men också årets stadskommun. Och det tycker jag för mig också sammanfattar väldigt väl hur viktigt det är att också tänka inte bara i antal bostäder men också vad är det vi bygger, att vi bygger ett samhälle som också ska vara hållbart. Och det tycker jag är någonting som faktiskt utmärker Uppsala kommun och som vi jobbar oerhört mycket med. Tack för det. Göran, hur är det i länet? Ja, det är inte bara Uppsala som växer utan Uppsala län växer ju väldigt kraftigt. Utan konkurrens, det län som hade den största befolkningsutvecklingen 2017, 2,1%. Jämföra till exempel med Stockholms län 1,7%. Så vi växer. Huvuddelen av tillväxten sker i länets södra delar, förstås Uppsala som den stora motorn, men även i Enköping, Håbo och Knivsta. Och Knivsta var ju den kommunen som växte allra mest i hela Sverige med 4,3%. Och inte bara att det är ett starkt tillväxt, vi har också en ganska låg medelålder. Knivsta har ju en medelålder på 36,3 år. Och även om vi är många här så är huvuddelen, tror jag, att vi skulle dra upp den medelåldern. Det är fantastiskt alltså med en medelålder på den nivån. Men vi har också andra goda förutsättningar. Genom vår universitet har vi en hög utbildningsnivå också som är en bra förutsättning givetvis för att växa och tillväxten. Vi har en låg arbetslöshet, lägsta i Sverige, så det finns otroligt goda förutsättningar att växa. Och jag tror att det är också en fördel
för Uppsala när vi pratar om integrationen med Stockholmsregionen att vi har relativt likadana förutsättningar. Sen ska vi inte sticka under stol med att i norra delen av länet där finns det lite andra utmaningar, men även de delarna i allt väsentligt växer faktiskt på lite lägre nivå. Ska vi hoppa över Göran och gå direkt till Åsa först? Mm. Du jobbar ju mycket med både orterna förstår jag, mellan Stockholm och Uppsala, men hur ska man bygga för att det ska bli en god livsmiljö? Och, ja, det, man ska ha arbete, man ska ha fritid och man ska ha rekreation och så vidare. Mm. Framförallt tänker jag så här att det är ganska komplicerat att bygga stad och veta exakt hur man ska göra. Och det är väldigt lätt att försöka hitta ett recept som alla kan anamma och veta vad man ska göra. Men för mig är stadsbyggnad ganska komplext och det är över lång tid och det är med människor involverade. Så att det här att försöka lösa allt på samma sätt överallt är det enda som jag är säker på inte går i stadsbyggnad. Och då är svaret bakvänt då på det där är att man måste utgå väldigt unikt ifrån platsen och situationen och ta reda på vad behövs här. Vad är det människorna behöver? Vad är det människorna vill? Vad finns det för fysiska förutsättningar? Och hur kan vi utgå från det som redan är idag? Då tror jag man har en möjlighet att liksom bygga bra. Mm. Göran, du har ju du har gjort mycket. Men du har väl nästan flyttat en stad upp i Kiruna, kan vi säga. Yes, box. Det har jag gjort. Finns det några likheter med att flytta en stad och bygga ihop städer? Ja, det finns många, många paralleller, många, många likheter, många lärdomar att dra. Och bara koppla direkt till Åsa så tror jag att det som är avgörande för framgång det är ju att skapa stadsmiljöer som människor tar till sig. Sättet att tänka att vi som ska bygga för tillväxt och expansion i näringsliv, det är fel ingång. Utan om vi bygger bra miljöer som människor trivs vill bo i, ja, då får vi också en näringslivsutveckling som ett resultat av det. Och skulle jag vilja säga, det som jag tyckte med temat här som jag tilltalar så mycket av, det är just det här vad fyrspår innebär, vad det skapar för potentialer. För att det vi ser i hela Sverige eller hela Västeuropa är ju en hemskt snabb urbanisering. Och den här är inte oproblematisk. Men Stockholm är ett bra exempel på en stad som på ett sätt växer och mår hemskt gott, men samtidigt får hemskt mycket problem. När man växer i koncentriska ringar mer eller mindre, stan blir större och större. Vi får längre och längre resavstånd, tillbringar mer och mer tid i trafiken. Och därför tycker jag att det är hemskt smart att fundera över en tillväxtstrategi längs det här fyrspåret. Och därför vill jag säga att visst är det intressant att fundera över Uppsala län. Jag skulle säga att det är intressant att tänka hela sträckan Stockholm, Knivsta, Upplands Väsby, Stockholm, Uppsala. Där och att fundera på hur man kan skapa bra miljöer med hemskt god tillgänglighet med hjälp av spåren. Det var ju alla tror jag mer eller mindre inne på att det är viktigt att veta egentligen vad människor vill. Ja. Har ni bra lösningar eller bra koncept för hur man faktiskt jobbar med invånarna och medborgarna för att kratta lite så att det går smidigare? Får jag komma? Alltså jag har något som jag är så förtjust i. I Kiruna har vi försökt avstå från alla stormöten. För när vi har stormöten och samrådsmöten så kommer alltid en stor publik och så på första raden sitter det fem gubbar. 55 plus som säger nej till allt. Och så är det pajkastning en halvtimme och sen är det slut på mötet. Vi har istället valt att söka upp människor i miljöer där de känner sig komfortabla. Så jag har tillbringat möten med syföreningar, kulturföreningar, jag har varit i skolklasser på arbetsplatsmöten. Och då är invändningen, du möter ju inte så många i numerär. Nej, det gör jag inte, men jag möter människor i kvalitet. Om ett samtal, inte podcast, ett samtal om vad är det för stad vi ska bygga? Vad är viktigt? Hur ska torget se ut? Hur ska stråken se ut? Hur ska handeln se ut? Hur ska man kunna ta sig fram med bil? Så jag menar att jag tycker vi i Sverige har gjort hemskt mycket fel när det gäller medborgardialog. Utan det handlar om att söka människor i miljöer där människor känner sig komfortabla, lyssna in och att utifrån det forma. Sen är det ju så att det finns ju dels som du säger Åsa, att det finns alltid lokala önskemål, lokala specifika frågor. Men det finns ju också hemskt mycket som är generellt. När jag är i Kiruna så märker jag så väl att
Vissa saker tror jag det skulle gälla för vilken stad som helst. Man folk pratar om stråket, Handelsgatan, den här mysiga stadsgatan då, med butiker i bottenvåningen, kontor och bostäder. Jag tror alla vill ha ett ombonat stadstorg, en stadspark som har hög kvalitet. Så det finns hemskt mycket av generell kunskap och samtidigt lyssna in specifikt med människor. Hur gör du, Marlene, när ni träffar invånare? När vi lyssnar, ja. Alltså dels så är det ju väldigt mycket vi har att lära. Men dels så har vi tagit hjälp av SKL och jobbar just med just medborgardialog i väldigt komplexa frågeställningar. Därför att det behövs väldigt speciella... Alltså vi är inne i väldigt, väldigt svåra diskussioner. Och framförallt så har vi använt oss av det i Gottsunda. Mm. Vi har ett område i Uppsala som då också är en av de områdena som finns på polisens lista på särskilt utsatta områden. Så att det är ett område som har ganska stor problematik. Men där vi nu har väldigt stora ombyggnadsplaner, tillbyggnad. Men där också finns en renoveringsbehov som i sig skapar väldigt stor oro bland de som bor där. Så där jobbar vi väldigt mycket med medborgardialoger. Och precis det du säger, hitta nya sätt. Att faktiskt ha dialoger i mycket mindre grupper. Mm. Att promenera, att söka upp. Att nästintill faktiskt knacka dörr som vi gör i de politiska partierna. Men också skolan, ungdomar. Jobbar mycket med sociala medier och försöker på en mängd olika sätt. Sen ska inte jag kanske recensera hur vi lyckas med det, men vår ambition är verkligen att försöka hitta helt nya sätt att föra den här dialogen och att göra det i tid och att man verkligen får en så stor trygghet som det är möjligt att skapa i en situation där väldigt mycket nytt händer i ett område. Så att vi försöker lära oss så gott vi kan. Du har gjort det också, va, Åsa? Eller du har varit med? Ja, jag har absolut varit med i mitt dagliga arbete. Och vad har jag att tillföra där? Jag tänker, nej, men vi startar ju väldigt tidigt när vi kommer in. Så vår första part är ju egentligen kommunen. Och kommunen har ju redan varit ute väldigt mycket och har jättemycket information. Och kunskap om vad invånarna vill ha. Så min första liksom ingång är egentligen att bilda en väldigt starkt samarbete med kommunen och den byggherre eller byggaktör som jag är tillsammans med. Så startar vi innan vi kanske går ut och frågar direkt. Men sen är jag ju fysiskt ute på platsen oerhört mycket. För det går inte bara att titta på en karta eller prata med människor, utan verkligen vara fysiskt på platsen och se lägen, stråk, sol, vad som påverkar, vad som händer. Studera, titta. Länsstyrelsen är ju involverad, inte minst ibland när det handlar om lite byggnation och så vidare. Har ni en bra relation i Uppsala och så vidare? För ibland finns det lite målkonflikter. Ja, alltså man måste ju respektera varandras roller, och det tycker jag vi gör väldigt bra i Uppsala. Jag har ju arbetat vid en del andra ställen i Sverige. Jag måste ju säga att det är en väldigt bra samverkansmiljö i hela länet. Och det som skiljer från en del andra län är ju att Uppsala är ju väldigt dominerande med 2/3 utav alla invånare. Men det finns en acceptans ifrån omgivande kommuner, skulle jag vilja säga, att Uppsala är störst och får vara störst. Men Uppsala har ju också en ödmjukhet tillbaka. Och som nu med den nya regionen tycker jag det är ett bra samarbete. Så att, sen kan vi ha lite olika uppfattningar, men just i ett bra samarbete så klarar man ju av att ha det. Jag skulle vilja koppla till Kiruna igen. För att vårt problem var en ganska ansträngd relation till Länsstyrelsen, där många, många planer vi gjorde kom tillbaka med krav på omtag för att vi skulle beakta riksintressen och annat. Och varje omtag hade en genomsnittlig tid på ungefär drygt ett år för att göra det här omtaget. Och detta var för oss både ineffektivt och ohållbart med den tidspress vi hade. Så vi sökte upp vår landshövding, det var Sven-Erik Österberg på den tiden, och sa: vi vill jobba på ett annat sätt med Länsstyrelsen. Och då sa han: aha, hur då då? Och det vi ville ha, det var en person från Länsstyrelsen som var med i vårt arbete för den här stora stadsomvandlingen. En person som satt med och redan från början kunde signalera: stopp, det här går inte.
men också kunna ta hem frågor till länsstyrelsen för att göra de här avvägningarna mellan olika intressen. Så det vi ändrade på i Kiruna, vilket jag tyckte var otroligt intressant, det var att länsstyrelsens tidigare reaktiva roll att reagera efterhand på en plan blev proaktiv. Länsstyrelsen var med på alla våra projektledningsmöten. Och nu inser jag att länsstyrelsen har inte tid och möjlighet att med på alla projekt alltid. Men när det är stora stadsomvandlingsprojekt eller stadsutbildning, då är det rimligt tycker jag att länsstyrelsen är proaktiv. Alltså när vi hade planen för hela Kiruna stadskärna klar, då säger länsstyrelsen bara grönt ljus, kör. Och det var ju så här så att folk var i halleluja-stämning i rummet. Man trodde inte att det var sant. Och detta, alltså, det handlar inte på något sätt om något knäfall för kommunen som driver, utan vi har en länsstyrelse som har hemskt bestämda uppfattningar och hemskt bestämd, en hemskt stark integritet i att vara det nationella intresset. Utan det var bara ett sätt att jobba som var oändligt mycket effektivare. Vi har ju nästan en fråga i starten i rubriken. Vad händer när vi bygger ihop städer? Den är ju lite stor och vid, men vad händer, Åsa, när vi bygger ihop städer och kommuner, ska vi säga, däremellan kanske? Jag tänker, vad är det vi bygger ihop? Först får man ändå en bild i huvudet av att det ska vara en sammanhängande stadsstruktur mellan Stockholm och Uppsala. Men det tror inte jag händer, och jag hoppas inte det händer heller, med tanke på miljön och naturen. Men det som händer är ju att det finns en viss sträcka, tänker jag. En viss tid. Det finns 40 minuter idag mellan Stockholm och Uppsala. Och det däremellan har ju kortare tid till respektive ort. Och om de utvecklas och blir tätare och mer dynamiska, så får vi ju större och fler noder längs den här vägen som gör det mer attraktivt för människor att förflytta sig i båda riktningarna, tänker jag. Och det är inte bara att, för jag är personligen ganska emot när vi bara expanderar våra städer. Och det är det som är hela poängen, att liksom släppa fokuset och tro att Stockholm ska expandera eller Uppsala ska expandera, att vi kan se att vi kan expandera på ett annat sätt längs det här pärlbandet av ganska täta, härliga, attraktiva och framförallt närheten till naturen, som jag tror det är det som vi i framtiden kommer vilja förflytta oss mer och mer till. Innan du kommer in, Göran, tänkte jag, vilken kontakt har du eller ni med de andra kommunerna lite? Ja, på sträckan, om vi säger så. Nej, men vi har ju ett väl utvecklat samarbete och har haft det sedan länge. Och just också drivit den här frågan kring fyrspår, bättre kommunikationer mellan våra städer och mellan Stockholm och Arlanda och Uppsala. Och det är ju oerhört viktigt, för det är just det här som det handlar om, att få den här närheten till allt, både det du är inne på naturen, men vi känner ju verkligen det i Uppsala, att det är verkligen nära till allt. Och vi ser ju också det att när vi bygger en attraktiv stad, så kommer också näringsutveckling i sig. Och vi kan ju också se nu att det finns ju allt mer näringslivsutveckling som faktiskt också söker sig till just det vi är inne på nu, just de här kollektivtrafiknoderna, att det faktiskt också slår att det inte handlar om bara tillgänglighet till bil, utan att det också handlar om att kunna ha den här kollektivtrafiken. Så att jag tror vi har oerhört mycket att vinna på det. Det är ju så vi också tänker i Uppsala kommun, att vi både tänker förtäta i staden, och sen tänker vi också stråk, inte bara någon form av utbredning i liksom en låg utbredd bebyggelse, utan det är så vi också tänker. Och om man då vidgar blicken lite mot Stockholm, så är det samma sak, att vi har det här stråket. Ja, alltså jag tror att den stora möjligheten är att titta på två parametrar, nämligen möjligheterna till tillväxt och arbetsmarknadens storlek. Och tittar man på de två parametrarna, så ser vi en otroligt stark korrelation, där det som växer och växer snabbt är större arbetsmarknadsregioner. Så ju större arbetsmarknadsregion, ju större och ju bättre är förutsättningarna för tillväxt. Och det här skapar ju en arbetsmarknadsregion som är kolossalt tät. Så det finns ju en inneboende möjlighet till tillväxt. Samtidigt så ska man ha klart för sig att det finns naturligtvis en konkurrens emellan de här orterna. Det är ju självklart att Knivstads planer kanske inte alltid överensstämmer med Uppsala, så Upplands Väsby kanske inte heller gör det.
Och det som är en smart strategi är naturligtvis, som du är inne på, va, att söka ett nära samarbete. Det är inte så att alla kommunerna här längs den här sträckan ska kunna erbjuda samma specialiteter, samma, vare sig det gäller arbetsmarknad eller service, utan att fundera på hur kan man komplettera varandra för att ge så heltäckande möjligheter både för näringsliv och för olika typer av service. Och jag inser att det är lätt sagt, man vill samarbeta, samtidigt finns ju en konkurrensrelation. Men jag tror mycket på det du är inne på, att söka ett så nära samarbete som möjligt, för att då kan man optimera förutsättningarna för att utveckla regionen. Gärna. Det är ju intressant. Vi har ju en väldigt stark, kan man säga, bostadssegregation. Vi är mitt inne i den genom att vi har byggt för en viss segment. Så att ska man bygga de här hållbara delarna, eller finns alltså en risk i de här väldigt goda lägena längs med till exempel Stockholm och Uppsala, att vi får en viss kategori människor som också kommer att slåss för att behålla sina naturområden och annat. Och så finns det andra som kanske inte är lika framträdande i samhällsdebatten som kommer att bo på andra delar. Och det där tror jag är otroligt viktigt. Och det handlar väl 100 seminarier om här i Almedalen, förmodligen, på att vi måste bygga för alla. Men det tror jag är en stor utmaning. Annars kommer vi få klyft i det här, och vi andra, vi seglar iväg med goda kommunikationer, bra yrken, och andra hänger inte med. Det tror jag blir en jättestor samhällsutmaning. Liksom det här som du var inne på, som jag tycker är fascinerande. I takt med urbaniseringen, vi blir allt större. Då kommer ju det motsatta, tystnaden och naturen och kulturen, att vara extra intressant. Så att vi måste ha det. Och det går ju också i vår relativt underutvecklade besöksnäring. Kommer att få stor potential, tror jag, genom att vi bygger de här kraftfulla tätorterna, då vill man ha något annat. Alltså jag tror att om man pratar tillväxt, utveckling i Uppsala, så måste man ta den här sociala frågan och sociala hållbarheten på mycket större allvar än vi har gjort tidigare. Vi har ju en dyster läxa från miljonprogrammet. Du nämnde Gottsunda. Vi måste se att vi inte upprepar Gottsunda. Och det är ju självklart, det vill jag ett jätteansvar på dig, Marlene, att när man nu har Uppsala, det finns många attraktiva lägen, att inte bara bejaka en marknad och säga att här finns det betalningsvilja för, utan att faktiskt i det som är attraktiva lägen också få in billiga, relativt sett billiga hyresrätter. Att ha in koncept som Boklok eller Kombohus i de mest attraktiva lägena. Och jag vet att det är lite smärtsamt också för kommunen, men du kan inte kanske ta lika mycket markpris. Men att skapa de förutsättningar för blandning tror jag är avgörande viktigt för att få en socialt sammanhållen stad. Så det är delvis ett kommunalt ansvar faktiskt. Absolut. Du har jobbat, ja, det har ni väl alla gjort kanske, men du har jobbat lite med det här, just att hitta då den här balansen. Ja. För att det ska bli ett gott liv, kan man säga. Och du sa att det är inte generellt man kan göra någonting, men Vad är viktigt, riktigt kärna i det i varje fall för att få boenden med ett gott liv? Ja, men jag tror ju absolut på blandningen också. Och blandningen kan inte vara, då menar jag så här, eller variation, inte en fysisk variation enbart, utan det är innehållsmässig variation. Och där tycker jag vi har en stor läxa att lära. Jag tycker att vi har förlorat oss lite i att vi ska ha en yttre variation och tror att det är svaret på att det då blir blandat och härligt. Det blir oerhört vackert kanske, och det blir livfullt och det händer mycket. Men det är precis det vi är inne på. Liksom. Det gör inte att människor med svagare ekonomi kan bo bara för att fasaden är varierad. Och där måste vi titta på liksom, vad är den äkta blandningen, eller vad är det verkligen vi vill blanda för kvaliteter eller för möjligheter för att få ihop det här. Och då tror jag också att dels så behöver man lämna vissa platser för framtid, eller ha en strategi för att staden utvecklas hela tiden dynamiskt. Och det går inte att bygga helt färdigt, utan det måste finnas en potential för förändring. Och man kan inte enbart titta i den helt centrala stadskärnan heller om man vill komma åt segregationsproblem eller att områden är väldigt lika, utan då har man
ofta i de här stora eller tätorterna har vi ju jättemycket villabebyggelse också. Där har jag varit inne och tittat på hur man kan utveckla de områdena, så man tittar liksom på, från båda håll, hur man kan utveckla och få ihop och att människor kan förflytta sig och röra. Jag vet inte om det var ett bra svar, men ja, inte enbart titta på den här kärnan och utvecklingspunkten, utan titta på det lite större. Det är inte bara fasaden och sminket, det är det inre livet. Alltså, jag går tillbaka till Kiruna, för att jag tror att Kirunaborna är precis som alla andra. När vi har pratat om vad är en bra bostads- och livsmiljö, så är det tre saker som kommer fram. Den ska vara socialt blandad, det vill säga blanda upplåtelseformer, olika människor som möts. Det andra ska vara att den får inte vara ensartad, det måste vara en funktionsblandning. Att man vill inte leva i en miljö som är enbart en bostadsmiljö, utan måste se till att vi får in också andra aktiviteter. Och det tredje är den fysiska formen, att det ska kännas vackert. Och vackert behöver inte vara påkostad arkitektur, men vackert och varierande arkitektoniska uttryck. De tre sakerna tror jag ska vara är hemskt bra som utgångspunkt när man funderar över vad en bra livsmiljö. Vill du komma in? Det får du snart göra. Vi har pratat lite om fyrspår och så vidare, och det kommer väl att innebära, och det är väl många som är glada för det eftersom det är lite tätt ibland och det är lite förseningar och så vidare. Men det är väl en stor process, kan man säga. Vad tror ni det kommer att innebära egentligen för människan, den här ytterligare, ska vi säga, hopkopplingen? För det är väl det kommer att bli. Ja. Vad kommer att hända med människan? Svår fråga kanske. Får jag börja? Absolut. Först vill jag ändå säga, med reservation för att du inte bor i Uppsala, det är inte bara lite små förseningar ibland, utan livet ställs faktiskt på ända för väldigt många människor ganska ofta. Och det är ju just det här som har varit min drivkraft väldigt mycket i den här frågan, att ska vi lyckas med det vi sitter och pratar om här, så kan inte vi förlita oss på en kollektivtrafik som bara havererar. Och där människor under ändå en fysiskt ganska lång sträcka inte kan ta sig fram. Och det är liksom, man kommer inte hem, man kan inte hämta sina barn på förskolan. Och det ställer till det väldigt mycket just för människan som du frågade om. Och det skapar ju förstås en oro om man leder över trafik på vägen istället och E4 korkar igen. Och det hämmar ju också förstås på sikt också tillväxten. Företag vill inte etablera sig i Uppsala. Man tänker att det finns ändå ett oro kring det. Så därför är det så himla viktigt det här beskedet om fyrspår och att faktiskt... Oj. Ja. Vilket attentat! Det var konstigt. Nej, men att faktiskt få den här möjligheten, det är extremt viktigt för hela vår utbyggnad. Är faktiskt helt beroende av det här, skulle jag vilja säga. Hela livspusslet ska gå ihop. Ja, hela livspusslet ska gå ihop. Jag ville bara vara lite försynt, inte säga att det var så stora problem. Nej, men det är problem. Men det är så, och det är därför också som vi ser att nu ska vi helt enkelt adressera det här. Och det känns fantastiskt så att då också koppla ihop det här med det här Uppsala-paketet, där det handlar både om fyrspår, men där vi också i Uppsala kommun får en möjlighet att bygga ut liksom, en väldigt, väldigt tät kollektivtrafik med spårvagn och kopplingar över ån. Det kommer att innebära oerhört mycket för vår stadsutveckling. Planerar ni lite, som Åsa var inne på, att inte bygga färdigt, utan att ha liksom tankar framåt, att man kan kanske... Ja, liksom, tiderna kan ju ändras också, så man får ha lite handlingsfrihet. Och så vidare. Ja, det vi framförallt mycket tänker är att vi bygger ut i etapper och att inte ha ett alltför stort område där det liksom sker byggande liksom på många ställen, och det är ett väldigt stort byggområde, utan att det faktiskt sker också etappvis utbyggnad, och det tror jag är väldigt viktigt. Och där ser vi bland annat Rosendalsområdet som växer fram och som verkligen också nu finns färdiga områden, och sen så kommer nybyggnadsetapperna. Men också är vi just att försöka fundera, hur får vi då den här blandningen? Och där vi som kommun ställer alla de krav som vi kan. Men också att vi aktivt jobbar för att få in många, många fler aktörer.
där vi har gått från en handfull aktörer som bygger Uppsala till över 50 aktörer. Att det finns många som har olika koncept, de har olika idéer, har olika produktionstankar, och det också leder till olika priser på bostaden, och det där är ju extremt viktigt. Så att det är vår nästa utmaning som vi verkligen måste lyckas med, det är att få ner kostnaderna ännu mer i vissa av projekten, därför att vi bygger fortfarande för dyrt, och det är ett problem som vi har i hela Sverige. Börjar vi måsa så blir det den vägen. Alla har vinkat. Har jag vinkat? Ja. Ja, det såg ut. Nej, jag tror jag kanske ville ha bara en förtydligande, att jag menar att man ska bygga på ett sätt som gör att man kan tänka sig att saker utvecklas senare. Det är inte, menar jag, att vi måste lämna stora luckor i staden för att fylla i sen. Men att ha tanken att det vi tror att vi behöver idag kan vi fylla. Men det som vi inte vet är vad framtiden har och vad vi kommer behöva i framtiden. Så att det finns en tanke om att saker faktiskt får förändras och får omvandlas och byta funktion. Mm. Och det är det tänket som jag tror att vi kanske idag har missat lite. Jo, alltså jag tycker det är intressant att titta på våra svenska städer. De är nästan allihopa 100 år på nacken, och de lever fortfarande kvar trots att det skett otroligt stora förändringar i kommunikationer, i våra behov och vår användning av staden. Och det staden har klarat är just därför att den har varit flexibel. Och det här är något som jag tror är viktigt att fundera över. När vi nu bygger stad, bygger nytt, hur ska den här staden som vi bygger kunna stå i 100 år? Får bara ta ett exempel på det. I Kiruna är vi bekymrade över det här med bilen. Vi är Sveriges mest bilberoende, biltäta kommun idag. Och vi tror inte vi kommer att vara så bilberoende om 20 eller kanske 30 år. Och när vi då bygger parkeringshus så gör vi dem antingen otroligt solida. Vi bygger in till med ett parkeringshus i stadshotellet. Och det ska kunna konverteras till något annat om 10, 20, 30 år. Eller också bygger vi något som är ruckel. Hemskt enkla saker som går att riva med 20 års avskrivningstid. När vi planerar gatorna så förstår vi att vi kommer kanske inte behöva lika breda gator i framtiden. Hur kan vi redan idag förstå hur vi ska kunna förtäta om det uppstår ett annat mönster? Alltså det finns många saker vi kan se i pipeline i framtiden som sannolik utveckling, nya behov. Och att försöka, vi kan aldrig veta hur det blir, vi kan försöka bygga på ett sånt sätt att vi är flexibla och att staden liksom kan utvecklas i takt med nya behov och nya önskemål. Ja, visst, ändå i Norrbotten är det ju intressant att till och med Kirunaborna tänker sig ett liv med mindre bilar. Jaha. Men då har vi nog kommit en bit på väg. Men det var inte det jag skulle säga. Hur märks det då, frågade du, med den här fyrspåret? Och jag tror att gemene man och kvinns inte kommer att tänka så mycket på det. Alltså vi är ju fixerade vid länsgränser och kommungränser, men man ser ju sin bostad och hur man tar sig till arbete och förskola och så vidare. Och det, då har vi väl nått ganska långt, om man liksom inte funderar så mycket om jag bor i Uppsala län eller om jag bor i Stockholm, utan jag rör mig där hela tiden. Och det tror jag är det som är intressant. Och den här länsgränsen tycker jag Ja, när det blir politiska diskussioner då kan den kännas väldigt stor, men jag tänker aldrig på när jag susar över den i det här landskapet, utan det är fullständigt integrerat redan på något sätt. Vill du något extra? Nej, jag bara tittar på dig. Är det någon som har någon liten fråga i publiken kanske? Har vi någon lös mick? Eller så? Skrik ut. Ja, men då höjer jag rösten då. Ja, nu har vi ingen från Region Uppsala här, så att jag ska inte gå in och prata. Ja, det var frågan om man skulle ha en... Ja, för... Med anledning av att vi är så integrerade nu i Uppsala län och Stockholms län, så är det inte dags för en gemensam regional utvecklingsplan i princip.
Och då kan man väl säga, då sa jag, svarade jag att det är ju regionens ansvar, men jag, från mitt perspektiv så kan man väl säga att på trafiksidan har ju regionerna berörda egentligen arbetat fram en gemensam i hela Mälardalen som har varit väldigt framgångsrik faktiskt genom att varit överens om prioriteringarna. Men sen i det längre perspektivet, nu kommer ju Stockholm också med den nya lagstiftningen att få ett utvecklat ansvar när det gäller boende och trafikplanering och integration. Så att jag tror att i praktiken kommer Uppsala län att bli ganska inblandad i det. Men sen om det blir en gemensam plan, det kanske är en stund kvar dit. Ja, alltså jag har en mycket bestämd uppfattning och skulle vilja säga att jag ser det som otroligt angeläget att hitta en ny form för utvecklingsplanering som inte alls handlar om länsgränser och kommungränser, som handlar om relationen mellan Uppsala stad ner mot Stockholm. Mm. Och att knyta ihop de kommuner som finns däremellan och försöka hitta gemensamma strategier just för att kunna optimera investeringar i både näringslivssatsningar och i servicesatsningar. Så att jag tror att vi är tyvärr alldeles för låsta vid kommunala översiktsplaner och regionala planer, utan det här handlar om ett litet geografiskt ett begränsat stråk som är otroligt avgörande viktigt för de berörda kommunerna, och det bör särbehandlas på något sätt. Sen formen har jag ingen synpunkt på. Men jag tror att det är helt rätt, och jag tror att vi står inför att vi behöver liksom förflytta tanken till de större liksom globala målen. Vad är det vi ska åstadkomma? Vi förbrukar 4,2 planeter idag om vi fortsätter att leva så som vi gör. Och då kan man inte lösa det problemet lokalt, utan man behöver gå samman, och det finns en otrolig möjlighet just nu, skulle jag säga, att titta på hela den här sträckan mellan Stockholm och Uppsala och alla orter däremellan, och liksom tänka om hur vi bor, transporterar oss, hur vi försörjer oss med mat. Vi måste titta på det som en hel region och sen ytterligare naturligtvis. Men det tänker jag är liksom vår största uppgift nu, att bevara den här planeten och överleva den här planeten. Och då har vi inte råd att sitta och titta på Knivsta enbart, eller vi måste gå ihop. Och då är ju kollektivtrafiken en alldeles fantastisk motor, tycker jag, i det där, i hur vi kan förflytta oss när transporterna står för så otroligt stora utsläpp. Förändrade ni arbetssättet? Men nu, jag ska inte raljera, men sen, om det var länsstyrelsen och kommunen och lite så här, alltså vi behöver förmodligen involvera fler, som du säger. Mm. Har vi hittat den formen för att involvera kanske näringslivet och friluftslivet och föreningslivet och så vidare i det här lite större tänket då? Jag tror Göran kanske är mer nära det, att jobba med det dagligen än vad jag är, men börjar väl nosa på något samarbete, ja. Större samarbete. Det är väl en ganska uppenbar insikt i de flesta kommuner att man kan inte sitta på kommunkontoret och göra en utvecklingsplan. Man kan naturligtvis säga vad är det för mål, ambitioner, vision vi har, men sen måste man ju knyta nära tidiga relationer till de som faktiskt ska betala och genomföra det här. Annars blir det ju pappersprodukter. Så att jag tror att det ligger precis i tangentens riktning när man pratar om det här stråket som ett intressant stråk. Att kommunerna måste snacka sig samman, men måste också ett nära samarbete med det näringsliv som ska förverkliga alla de bostäder och de miljöer som ska skapas i Uppsala. Självklart för mig. Göran. Arbetar man i Agenda 2030s anda så ska man faktiskt kunna lösa en del av de här frågorna. Men min erfarenhet efter 35 år i det här, så är det ju så att det finns rätt mycket målkonflikter, och jag tycker att allting är inte frid och fröjd i den här planeringen. Och ska man lyckas så gäller det faktiskt att ha fortsatt modiga politiker. Jag tror att man är fel och bara säger att vi nu klarar den här korridoren. Lycka och välgång. Utan det finns ganska stora utmaningar, och hur vi rör och förflyttar oss är ju en av de stora utmaningarna förstås i detta. Men och den sociala hållbarheten. Så att
stor delaktighet, men jag vill alltid höja ett varningens finger att även om vi pratar om stor delaktighet så är det väldigt stor andel av befolkningen som inte är med i den diskussionen. Det var nästan som en liten övergång till min sista fråga, tänkte jag. Nu har ni en minut var kanske. Alltså, vad är viktigast att tänka på nu? Och vi tar just det här stråket då, för att det ska bli rulla på fint och inte bli för mycket målkonflikter. Och helst ska ju då invånarna vara nöjda i varje fall i stort. Vad är viktigast, tro? Ja, men det som jag tycker är absolut viktigast, det är ju att fortsätta att hålla ett väldigt starkt fokus på liksom, vart är vi på väg? Att liksom, vi har den där gemensamma målbilden, vart är vi på väg? Att man har alla samarbetspartners med sig. Och för oss som kommun så handlar det ju om våran översiktsplan. Men där vi också behöver koppla på alla andra då, också mjuka faktorer kring vad som faktiskt krävs när en kommun växer. Så dels behöver ju vi som kommun jobba väldigt intensivt med det. Och sen också som sagt koppla ihop oss, eftersom vi då är både flera län och flera kommuner längs den här sträckan, så handlar det då om vilka samarbeten som vi faktiskt har. Du, Göran, var inne på Mälardalsrådet också. Därför vi är ju ganska många kommuner kring Stockholm som också samverkar i Mälardalsrådet. Och där är det ju oerhört viktigt. Och vi märker ju vilken kraft det blir när vi faktiskt är väldigt många. Både kommuner och näringslivsorganisationer som slår sig samman och faktiskt kämpar för en sak. Så har vi faktiskt lyckats väldigt bra när det gäller kollektivtrafiken. Och jag tror att det är någonting som vi ska fortsätta att jobba kring. Inte bara, tänker jag då, en regional utvecklingsplan över länen. Men där vi faktiskt i de samarbetsformer som finns använder dem och är väldigt, väldigt tydliga med att här behöver vi kroka arm. Vi är konkurrenter till viss del, så är det. Men framförallt så vinner vi mycket, mycket mera om vi krokar arm och samarbetar. Det är jag helt övertygad om. Du var ju inne lite på det, men vad är viktigast möjligen för dig och länsstyrelsen? Alltså helhetsperspektivet tycker jag generellt är... Och jag tycker vi saknar det. Vi är stuprörsorienterade alla, och det är ganska få i varje organisation som har det helhetsperspektivet. Var rädda om de personerna som har den kapaciteten och ser åt sidan. Samverkan, och det tror jag det handlar om både oss som myndighetsansvariga och förtroendevalda, att det där måste löna sig och samverka. Det är ett annat ledarskap också, vill jag hävda. Alltså, där inte makten är lika viktig, utan den förmågan att kunna få resultat på ett annat sätt. Det är lite svårt att tänka sig just nu i valrörelsetider, men generellt så tror jag det är en otrolig framgångsfaktor faktiskt. Och sen det fysiska är ändå hur vi rör oss och kommunikationerna och det kollektiva resandet som ändå måste fungera på något sätt för att hålla ihop, inte minst vår region. Ja, jag fyller på där Marlene slutar lite grann. Alltså jag tror att det som är avgörande viktigt för Uppsala, det är ett politiskt ledarskap med utgångspunkt i hur ska det vara att bo och leva i Uppsala, för kvalitet vi ska erbjuda i den här kommunen. Och med det förstå den potential som finns längst då, fyrspåren vi nu rör oss då. Och att både söka en samverkan och samordning med andra kommuner. Givet att man ibland är konkurrenter, givet att det självklart finns målkonflikter. Och att sen tidigt få in det näringsliv som ska göra det här. Men återigen, det politiska ledarskapet och den politiska visionen är avgörande för att det här ska bli bra när man släpper in andra parter. Målkonflikter brukar alla prata om som problem. Jag tycker det är lite livets salt. Det är ju självklart att ett byggföretag, ett fastighetsföretag har ett annat intresse än kommunen. Det handlar om att tillsammans hitta en väg framåt för att realisera det som är den politiska visionen. Ja, vad ska jag komplettera med? Försöker förflytta oss då. Tänker att det viktigaste vi har är ju egentligen att bevara naturen och dess mångfald när vi utvecklar det här, så att vi har något ytterligare eller övergripande mål som vi alla kan enas i, att det inte bara bygga, det är inte bara tillväxt, inte. Och då måste vi ha mer ansvarsfull liksom, produktion och konsumtion i tanken när vi gör det här. Det kanske blir mitt tillägg. Det är inte så rusa på bara. Ja, precis. Man ska vara eftertänksam också. Ja.
Jag tror precis det ni har varit inne på. Det är jättesvårt kanske att sammanfatta, men man måste jobba på tvären, det är jag helt övertygad om. Man måste höja sig ibland i blicken. Och sen tror jag precis det vi var inne på, ett politiskt mod och uthållighet är nog jättenödvändigt. Stort tack till er i publiken, stort tack till panelen. En applåd till dem. Och lycka till, säger vi, till oss alla, tror jag. Tack.